Talassemi är namnet på en grupp ärftliga sjukdomar som kännetecknas att man har nedsatt produktion av ett äggviteämne i kroppen som kallas för hemoglobin. Hemoglobinet finns i våra röda blodkroppar i blodet och den har för funktion att transportera syre till kroppens olika organ. Själva ämnet består av två komponenter som är hem och globin. Globindelen är en komplex äggviteämne som består huvudsakligen av 4 kedjor av globin, 2 alfa och 2 beta. Så om man har ärftliga tillståndet att man har brist på alfakedjan, då kallas det för alfatalassemi. På samma sätt om man har brist på betakedjan så kallas det för betatalassemi. Har man brist på produktionen av det äggviteämnet så uppstår det ett obalans i röda blodkropparna. Och det är genom olika mekanismer kan påverka röda blodcellernas överlevnad och kan orsaka en kronisk och livslång blodbrist av olika grader. Orsaken till talassemi är defekter i de generna som kodar bildningen av globinkedjan i hemoglobinet. Och de här defekterna kan vara mutationer eller deletioner som det kallas. Får man en sån gendefekt så får man sjukdomsmanifestation i olika grader. Sjukdomen är som en autosomalt recessivt anlag, vilket betyder att man behöver ha anlag från bägge föräldrarna för att få en sjukdomsmanifestation. Talassemi tillhör de absolut vanligaste ärftliga tillstånden hos människan och det uppskattas att ungefär 3% av världens befolkning har någon form av bärarskap för talassemi. Och varje år föds 30 till 40 000 barn med svåra former av talassemi som behöver regelbunden behandling. Sjukdomen finns huvudsakligen i det som kallas för talassemiområden och det innefattar Mellanöstern, Nordafrika, Medelhavsområdet, Sydostasien, Indien och södra Kina. Sjukdomens svårighetsgrad varierar ordentligt beroende på anlagsbärarskapet till sjukdomen. Det kan vara en individ som är helt besvärfri och har bara anlagsbärarskap och det är tillstånd som kallas för talassemia minor till en individ som är behandlingskrävande och har svår sjukdomsbild och har dubbelanlagsbärarskap och det är fallet som kallas för talassemia major. Vi har idag inte några säkra uppgifter om antalet patienter med svåra former av talassemi, alltså talassemia major i Sverige. Men de uppskattas till ungefär 100 patienter som behandlas på olika ställen runt om landet. Samtidigt har vi tusentals friska anlagsbärare från talassemi bland befolkningen som härstammar från utanför Norden. Eftersom sjukdomen är som en autosomalt recessivt anlag behöver man ha anlag från bägge föräldrarna för att utveckla sjukdomsmanifestation i form av en talassemia major. Och det är ofta så att det är 2 friska föräldrar som är anlagsbärare som får barn som har dubbelanlagsbärarskap. För varje graviditet så finns det en risk på 25% att föda ett barn som har sjukdomen och en chans på 75% att barnet blir frisk anlagsbärare eller helt frisk. Patienter som har talassemia major har en kronisk livslång svår blodbrist. Och på grund av det så försöker kroppen kompensera med blodbildning genom att expandera benmärgen inne i skelettet och genom att öka storleken på levern och mjälten. Och detta leder inte till mer blodbildning på grund av den genetiska defekten, medan det leder till förstorad lever, förstorad mjälte och en expanderad benmärg som påverkar skelettet och i längden orsakar benskörhet. En ökad blodvolym gör att hjärtat blir ansträngt också tillsammans med den blodbristen man har som man kan få i längden hjärtsvikt och försämrad hjärtfunktion. Dessutom har patienter med talassemia major en kraftigt ökad järnhalt i kroppen och detta beror på delvis på ökat intag av järn från mag-tarmkanalen för att kompensera för blodbristen och dels på grund av den behandling som de här patienterna får i form av regelbunden blodtransfusion. Individer som är anlagsbärare för talassemisjukdomen är oftast friska individer som har inte några som helst besvär från det bärarskapstillståndet. Dessa individer upptäcks oftast genom att man tar blodprov för någon annan åkomma hos till exempel sin husläkare.
Man noterar då att man har tecken som liknar en järnbristanemi. Och då brukar behandlande läkaren kolla järnvärdet i kroppen och ser att man har inte järnbrist. Då misstänker man det ärftliga tillståndet talassemi. Har man talassemiaminor och då är man bara anlagsbärare för tillståndet, då har man en normal livslängd och normal arbetsförmåga. Och det brukar inte föranleda till någon utredning eller uppföljning via någon läkare. Vid svår form av talassemi så ställer vi ofta diagnosen redan under första levnadsåret eller de första 2 åren. Många barn har symptom redan från ett halvt års ålder. Förr när det inte fanns någon bra behandling eller tillräcklig behandling för den här sjukdomen så dog många av de här barnen vid bara några års ålder på grund av blodbrist och som gav en påverkan på hjärtat och leverns funktion. Idag så har man en regelbunden behandling med blodtransfusioner. Man får behandling för att undvika för mycket järninlagring i kroppen. Och sköts detta med noggranna uppföljningar, ja då har vi mycket bra prognos. Vi förväntar oss att de här barnen ska leva utan komplikationer under barnaåren och ungdomsåren. Givetvis, det finns alltid undantag. Enstaka barn får komplikationer. Men i dagsläget så förväntar vi oss att barnen är friska och egentligen problemen uppstår först när de kommer upp i vuxen ålder.